ska på högstadiet imorgon. Vi är liksom vuxna nu, vi kommer så här gå på fester och ska få pojkvänner och allting. Det kommer bli jättekul. Okej, skål! Du skulle inte kunna tänka dig att suga av mig. Hon leve! Hipp hipp hurra! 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 Du har väldigt söta öron. Bra budskap liksom.